God morgon almedalingar och välkomna till Mellangatan 7 och till LRFs fullspäckade dag med olika samtal om myndigheter och klimat, jämställdhet och skog och en gemensam, för dagen är ju hållbarhet på alla sätt och vis naturligtvis. Jag hoppas att ni har fått de fantastiska pannkakorna, plättarna och även raggmunkarna som är tillverkade i Tingstede på norra Gotland. En ny fabrik som startades förra året, va? Jajamän. Där vi tar tillvara på närproducerade ägg och annat och tillverkar pannkakor till, för att försörja hela Sverige faktiskt nu för tiden. Äggledaren själv står där borta. Han inte bara producerar ägg, han gör pannkakor också av dem. Vi gillar ju det här med att ta hand om hela kedjan, naturligtvis. Så länge den ligger på Gotland tycker vi väldigt mycket om att göra det. Jag heter Julia Bendelin, är gotlänning av födsel och ohejdad vana. Är även lantbrukardotter, bondunge faktiskt. Och har ett litet, bor på en liten gård norr om Visby. Där jag även har, numera har upptäckt att jag har skog. Så det här är nytt i alltihop, och här att man är skogsägare och kvinna är tydligen väldigt speciellt. Så det finns skogskvinnorna som jag numera tillhör, så nu ska jag bli bra på det här, tänkte jag på något sätt. Men vi ska ju börja med det absolut viktigaste ämnet för mig och för oss och för framtiden. Det är att prata jämställdhet även inom jord- och skogsbruk. Och för att börja det här så tar vi in då Palle Borgström som är ordförande i LRF. Välkommen Palle. Tack så mycket. Och inte bara ordförande i LRF utan nu även stolt ny ordförande i Jämställdhetsakademin som LRF har. Sedan hur många år tillbaka finns den här akademin? Du, den frågan var jag inte riktigt beredd på. Nej. Men den har funnits i ett antal år. Ja. Men vi kan konstatera att vi har mycket kvar att göra på det området. Mm. Men ni var tidiga på tecken. Jag tror att det var, ja, det är över 10 år som den har funnits. Ja. Kan jag ju säga. Den har funnits så länge jag kan komma ihåg. Så länge du kan komma ihåg, så länge du har varit född eller funnits. Det där kan vara två olika saker. Du ser bara ut som att du är 17. Du är så billiga, ja. Knep funkar inte. Man måste ju pröva i alla fall. Du Palle, varför driver LRF en jämställdhetsakademi? Därför att det är väldigt viktigt. Det är ju lätt att säga att jämställdhet är viktigt, men jag tycker att man behöver förklara det lite djupare. Och vi har ganska stora utmaningar i de gröna näringarna. Vi ska öka produktionen, vi ska ställa om till mer hållbart, ännu mer hållbart än vad vi redan är, för vi är redan ganska hållbara när man jämför med andra sektorer i samhället. Och vi behöver helt enkelt ha med oss all kompetens och alla goda idéer och alla goda krafter som finns. Och då håller det helt enkelt inte att vi, en ganska stor del av befolkningen, faktiskt i många situationer inte känner sig riktigt välkomna och inbjudande till de gröna näringarna. Vi vet ju från olika signaler runt om att, och det här är lite mitt mantra, att jämställdhet handlar inte bara om siffror och att vi ska nå 50-50 vad det gäller representation på olika platser och sånt, utan jämställdhet handlar mycket mer om kultur och värderingar. Och där har vi fortfarande mycket kvar att göra. Även den dagen där vi når 50-50 så är jag helt övertygad om att vi har mycket kvar att göra vad det gäller kultur, på hur vi bemöter och kvinnor, hur, vilka möjligheter de har och vilka möjligheter som kvinnor själva ser i att bedriva företagande och vara verksam i de gröna näringarna. Så vi behöver helt enkelt alla goda krafter. Skulle du säga att de gröna näringarna ligger efter övriga samhället i denna fråga? Jag tror inte svaret finns i att jämföra oss med andra, utan svaret finns i att titta på oss själva och vad vi själva behöver göra. Jag tror att vi på vissa områden ligger ganska långt fram. Och det där att jämföra sig med alla andra blir väldigt abstrakt. För det där varierar väldigt mycket från olika branscher. Men vi kan ju inte vara naiva, och det visar ju inte minst MeToo-upproret, att vi har minst lika stora problem som andra branscher har vad det gäller kultur och bemötande. Mm. Stina ska ju sedan dra lite siffror från er guide som ni har gjort. Det där är mycket, mycket intressanta frågor tycker jag. På vissa ställen där ni ligger jättemycket före och vissa ämnen där vi ligger väldigt mycket efter på olika sätt. Varför väljer du att gå in som ordförande i Jämställdhetsakademin, som ordförande i LRF? Därför att jag tycker att det här är en viktig fråga. Och det är ju också så att som ledare som jag är, så är man bärare av kultur och värderingar. Och det skickar signaler till både omvärlden men till resten av organisationen. Vad jag säger, vad jag står för och vad jag gör. Och därför är det
både en fråga som jag är intresserad av och tycker är viktig, men jag inser också att det skickar signalen till omvärlden när jag tar den här rollen. Så att. Skulle man kunna säga att LRF växlar upp arbetet nu? Ja, vi har ju jobbat med de här frågorna ganska länge, men jag skulle nog vilja se det som att vi kanske kommer jobba på ett litet annat sätt, tror jag. Min ambition är som sagt att jobba mer med kultur och värderingar och kanske inte så mycket siffror och diskutera andel kvinnor på olika platser bland medlemmar och förtroendevalda och i styrelser. Det är en viktig fråga, men det är inte den enda frågan. Vilka är mer som är engagerade i Jämställdhetsakademin mer än LRF? Vi har bjudit in, jag kan faktiskt inte räkna upp dem allihopa, men vi har ju, och hela tanken med den Jämställdhetsakademin är ju att bjuda in folk, både från internt i rörelsen men kanske framförallt folk som är utanför de gröna näringarna, så att vi kan få in intryck och synpunkter och faktiskt bjuda in bara inte sådana som håller med oss utan sådana som kanske också har en annan uppfattning och kan utmana oss lite grann. Så det är lite spänstiga möten ni har. Har du haft något? Sitter som ordförande på något möte ännu? Nej. Du är så ny. Jag ser fram emot det, men jag har inte haft det än. Så. Du har ännu det framför dig. Vad spännande. Men jag förväntar mig att det är väldigt högt i tak i de diskussionerna. Vi vill ha en rapport nästa år. Kommer det inte vara det, så kommer jag se till att det blir det. Så. Men jag vet att det är en del stora företag, livsmedelsföretag och jordbruksföretag som är engagerade. Ja. Och det är ju tungt nog. De är ju viktiga aktörer. Så att. Men även andra människor som är engagerade och har kunskap om de här frågorna som kan lära oss hur vi ska göra för att göra rätt. Akademi. Ja. Bra. Det är fantastiskt spännande. Den här rapporten kommer ut. Den är dagsfärsk, håller jag på att säga, från pressen. En guide som LRF. Och jag vet att Stina har jobbat hårt med denna bakom. Så att jag tänkte, Stina Bergström, får vi bjuda in dig, så ska vi du får berätta lite grann sammanfattningsvis om det här. Nu är du verksamhetsansvarig för Jämställdhetsakademin. Hur länge har du jobbat med det här? Det är bra. Allt det nya krafter som behövs hela tiden. Lite siffror. Ja. Take it away. Välkomna till att säga också. Jättekul. Hörs inte. Nu ska vi se. Då behöver vi lite ljud. Nu hörs du. Ja. Jättebra. Jätteroligt att ni är här. Välkomna. Ja, men jag tänkte sammanfatta lite och har plockat ut några siffror. Så vi kör. Hoppar in direkt här. Vem äger skogen? Det är faktiskt nästan 40% av Sveriges skogsägare som är kvinnor. Och det är en siffra vi har känt till den ett tag. Och det är många som blir förvånade över den. Men det är, kvinnor är starka inom skogsföretagande. Vem äger jordbruksmarken? Ja, här är lite mer majoritet på män. 73% av jordbruksmarken ägs av män. Och jag tycker det är lite roligt nu när man får siffrorna samlade i en guide eller i en rapport på det här viset. Det är att man kan se lite samband och sådär. Hur hänger det ihop? Och om man då ser att, nu ska vi se, det var alltså 27% av jordbruksmarken som ägs av kvinnor. Sen tittar man på den här så ser man att den jordbruksmark som kvinnor äger är också mindre markområden. Så att upp till 2 hektar, det är det som framförallt kvinnorna äger, så mindre bitar mark också. Om man då kopplar den till den här bilden så ser man att då har vi tagit reda på var kvinnor är framförallt i företagsledare. Och då ser man att det är inom verksamheter som hästverksamhet, turism, äggproduktion, förädling av livsmedel och så vidare. Och det är verksamheter där jag tänker att man kanske inte behöver riktigt lika stora arealer för att kunna göra sina verksamheter. Så det kan liksom finnas en förklaring. Hur många är sysselsatta i jordbruket då? Ja, men då är det en ganska jämn fördelning, tänker jag, när jag ser de här siffrorna. Ungefär 40-60. Och det som är intressant är att den här siffran är faktiskt samma som det var 1951. Den skillnad som är att då var ungefär 800 000 personer sysselsatta i jordbruket. Och idag är vi nere på 171 000, men fördelningen är faktiskt densamma. Det är lite spännande. Om man däremot räknar om de här siffrorna till heltidssysselsättning så blir det avsevärt mycket lägre för kvinnorna. Och min tolkning är att de jobbar deltid i många fall. Företagande inom jordbruk. Då har vi tittat på vem som står som ägare på företaget. Och det är ju då en stor majoritet, 83% är män. Men då ska man också veta att
Företagsformen inom jordbruk är väldigt ofta enskilda företag, och där kan bara en person stå som ägare. Och av någon anledning så är det ofta män. Om man däremot ställer frågan om vem som är företagsledare i de fallen det finns två personer i företaget, då blir det 44% av företagen där det är minst en kvinna som är företagsledare. Så man kanske inte står på pappret, men man är företagsledare. Här har jag satt samman ett antal bilder, för jag tyckte att det blev en ganska spännande trappa. Som då börjar med hur det ser ut på naturbruksgymnasier. Och där är kvinnor i majoritet. Det var inte jättelänge sedan så var det omvänt. Sen om man fortsätter då med studenter på SLU, också kvinnor i majoritet på avancerad nivå med forskning eller på utbildning, sen med forskning och så vidare. Men sen när man kommer till vilka som är professorer, då kommer männen upp. Den tycker jag är spännande att fundera på. Och sen hänger ju såklart arbetsliv och privatliv ihop, och här om man då ser till vem har tagit ut flest föräldradagar, mest föräldrapeng när barnet är 2 år, så är ju kvinnor har tagit ut 281 dagar och män 48. Och här är en sammanställning över hur man får svara på hur stor del av hemarbetet man gör. Och då svarar 84% av kvinnorna att de tar mer än hälften eller allt hemarbete. Och motsvarande siffra för männen är 2%. Sen har vi tagit fram siffror om olyckor, hur den statistiken ser ut. Och det här är då dödsfall mellan 2009 och 2019. Och det är ju en klar överrepresentation på män. Då kanske man tänker att, eller jag tänkte i alla fall att ja, men kvinnor är säkert mer försiktiga och de råkar inte ut för lika mycket olycksfall. Men om man då istället tittar på ett risktal, alltså man ser hur många, nu är inte det här dödsfall utan det är allvarliga olycksfall, hur många som drabbas av det, och då per 1000, och då är det en klar överrepresentation på kvinnor. Så att förklaringen kanske snarare är vilken verksamhet man är i eller hur många som också är aktiva då. Vi har också tittat på de 10 största medlemsägda företagen för att se hur det ser ut på olika ledande positioner. Och då har vi, vad har vi nu? Mellanskog, Södra, Lantmännen, Arla med flera. Och ja, det är ju män som är klar majoritet på de här ledande positionerna. Ja, det var det. Mm. Höll jag tiden? Ja, jag tycker du är fantastisk, Dina. Jag måste direkt faktiskt förbegå dig och så fråga Palle. Hur ser det ut i din styrelse på LRF? Det ser hyfsat bra ut, men vi är lite sämre just nu än vad vi har varit tidigare. Så det går lite upp och ner, men vi har varit på 50-50. Det finns förbättringspotential, och vilket betyder att ni nu är i Riksförbundsstyrelsen. Du har siffran. Ja, jag har det. Jag kan räkna i huvudet, men det tar någon minut. Men, nej, vi var faktiskt 50-50 för några år sedan, och sen har det glidit iväg lite grann. För nu är det 77-33. Ja. Men jag tror att det där kommer att variera lite över tid. Du fixar det. Det är inte den enda parametern som vi ska välja efter, men det är en viktig sak, och jag vet att valberedningen har det i fokus. Och valberedningen består av... Ja, det här var mycket mer jämställt. Ja, det finns en kvinnlig ordförande bland annat. Det är bra. Har vi haft någon kvinnlig ordförande i LRF? Vi har haft, ja. VD? 2 stycken. Ja, men vi får en i augusti. Bra. Ja. För jag såg annars att det var Anders skulle... En TF som heter Anders. Ja. Var det också? Ja. Och även den ordinarie som slutar heter Anders. Så att ja, det är det jag menar, att en Anders ersätts av en Anders. Ja. Och det är just Anders som har varit här inom styrelsen i Sverige. I augusti så blir det en Anna-Karin. Ja, det är underbart att ha det. Ja. Det är ju Anna-Karin Hatt. Ja. Helt inte okänd. Det är väl härligt. Mm. Men det var inte därför vi valde. Vi valde henne för att hon var den mest kompetenta. Såklart. Men det är klart att det skickar en signal också om att en kvinna kan bli vd. Att det finns inget glastak. Så att blir det diskussioner om detta? Nej, tror jag inte. Nej.
Så traditionellt är det inte. Jag är väldigt tydlig med att hon, vi valde henne för att hon var den mest kompetenta. Det är bra. Stina, i det här arbetet, vad tycker du har varit det liksom, har du fått en sån här ögonöppnare själv? Du är också ny på ditt jobb. Att ser det verkligen ut så här? Jag vet att en del av siffrorna är inte så här purfärska heller, för det tas inte fram siffror statistiskt sett. Nej. Jättetätt. Nej. Och det är väl alltid en av reflektionerna att det skulle vara kul med färska siffror, men så är det på alla områden. Ja. Men ni har jämfört över tid, och vad är din största, vad ser det ut så här? Har du haft någon men det var väl, men dels där tycker jag är spännande med utbildningen, hur det kommer sig att kvinnor är i majoritet i alla led liksom, förutom när man kommer sen till professorerna faktiskt. Ja, precis. Men så ser det ut så inom akademin generellt att mycket professorer är män även på andra? Det vet jag faktiskt inte, men jag tror det. Jag tror att det är så. Ja. Jag tror att den där, de har tittat på det i Onerous. Ja, precis. Egarina. Fantastiskt. Vi har ju en panel naturligtvis som vi ska ta in som ska få reflektera över detta. Och vi börjar med Jessica Hermansson som är livsmedelsproducent på Gotland. Jessica, välkommen upp. Har du med dig kaffet? Gör med det vatten, det är bra. Simon Wanke som jobbar på Öknaskolans naturbruksgymnasium som verkligen kan kommentera siffrorna runt hur det ser ut i skolan. Vi har Åsa Lindhagen, jämställdhetsminister. Hjärtligt välkommen, Åsa. Jessica Rosenkrantz som är riksdagsledamot för i miljö- och jordbruksutskottet. Miljöpartiet kanske vi ska säga här. Moderaterna kanske vi ska säga här. Det är viktigt just denna vecka. Och Palle och Stina stannar kvar helt enkelt. Blir det trångt och härligt? Ja, men det ska det vara. Det behövs. Det ska vara så. En liten inledande fråga. En snabb reflektion utifrån det här som Stina har berättat. Jessica, vill du börja? Ja, visst. Jättespännande först och främst att få svart på vitt en hel del sådana här siffror faktiskt som man möjligen kunde ana sig till men ändå behöver se ibland för att verkligen ta in det. En reflektion är väl att utan att jag kan alla siffror för alla branscher så skulle jag tro att man kan känna igen mönstret i flera andra sektorer i samhället. Så att egentligen skulle jag höja frågan till att det är ju egentligen en, liksom, en kanske samhällsfråga som är ännu större också än de gröna näringarna alena. Så att säga, om man kollar på kvinnligt företagande generellt eller hur mycket kvinnor respektive män äger i samhället så är det ju liksom en systemfråga som är ännu större. Och sen är ju frågan, liksom, en annan reflektion är ju vilken ände man börjar i. Jag tror att mycket av det här börjar rätt tidigt. Även om vi ser att många tjejer numera är i majoritet på många utbildningar till exempel så vet vi ju från andra områden att det där brukar ju kunna förändras över tid. Det vill säga det är många kvinnor i början på utbildningssystemen och sen om man så tar professorer eller andra sammanhang så brukar det där glesas ut så småningom. Så att det finns att göra helt klart. Men det är en viktig mångfaldsfråga för hela näringen att vi missar ju en massa kompetens om vi inte ger kvinnor och män. Vad lärde du för nytt precis nu på 5 minuter sedan? Det här visste jag inte. Visst. Jag tyckte det var intressant det här slutsatsen om att det är nog många kvinnor som är företagsledare men inte står på pappret. Och då kan man ju säga, ja, men vad bra, då är man ju ändå inne och leder. Men för mig sätter det ändå fingret på att det ändå finns en struktur där. Varför är det så att man trots allt väljer att sätta bolaget på mannen? Det är lite som när om ett hushåll köper en bil så skulle jag misstänka att många gånger så hamnar det på bilen på mannen. Inte en speciellt viktig fråga kanske som den här. Men det säger någonting om varför blir det så? Jag tror ändå att det är liksom en symboliskt laddad viktig fråga. Även om båda är inne sen och driver företaget så är det mannen på pappret som bär risken men också ansvaret och liksom statusen. Det kan vi ha traditionellt med att göra att man driver just enskild firma också att man kanske skulle se över den bolagsformen på något vis. Åsa, hur kändes det här nu? Jag försöker få igång mikrofon nummer 1, annars pratar jag högt. Eller? Tror jag satte på den. Ja, vi byter. Men den. Ja, det var det jag ville säga. Ja.
Nej, men jag tycker att det är jätteintressant med den här guiden som jag tagit fram, de här siffrorna. Jag tänker att generellt när det gäller jämställdhetsfrågorna så är ju jämställdhetsintegrering är ju regeringens huvudsakliga strategi när det gäller att driva jämställdhetsarbetet framåt. Och det innebär att titta i all verksamhet, i alla politiska beslut, i budget, i EU-arbetet, i alla reformer. Hur ser det ut mellan kvinnor och män? Och det är ju det som ni gör i den här rapporten, för att man behöver de här siffrorna, för att man kan ibland också, vissa delar här, jag är inte det minsta förvånad, även om jag inte känner till exakt procentsatserna, men att det ser ut på det här sättet. Men ibland är det också så när man tittar på siffror att man hittar jämställdhetsproblem som man inte ens visste fanns. Så nu har vi tittat lite i den här guiden innan vi kom hit också. En sak som jag tyckte var intressant, det finns ju så många olika delar, men till exempel jordbruksstödet, att kvinnor och män söker ungefär lika många kvinnor och män, som, alltså andel kvinnor och män som söker, men att männen får över 50% av det de har sökt beviljat, medan kvinnor ligger på 26% om jag minns rätt. Och vad beror det på? Det är precis därför vi behöver jobba med jämställdhetsintegrering, hitta de här utmaningarna, för då kan man ju ta också steg vidare. Vad beror det här på? Vad, kan vi göra någonting åt det? Varför ser det ut så? Så att jätteintressant. Jag tycker också att det är verkligen positivt också att ni från LRFs sida driver jämställdhetsarbetet så med sådan hög prioritet, att ni har den här jämställdhetsakademin. Så det är väldigt roligt att vara här, vill jag också passa på att säga. Jag tänker också att du har ju bra överskådlig blick på alltihopa. Är det någonting som du tänker att det här sticker de gröna näringarna verkligen ut i på? Ja, det ser ju, som Palle var inne på, det ser ju olika ut i olika områden etc. Men jag kan väl säga ytterligare en reflektion är väl just när det gäller en av de sex jämställdhetspolitiska delmålen är ju det obetalda hem- och omsorgsarbetet som lyfts här också. Jag tänker det handlar ju, där tar ju kvinnor ett mycket större ansvar, och det är ju, går ju generellt igenom hela samhället, men det påverkar ju förstås också kvinnors möjligheter och förutsättningar att verka på arbetsmarknaden, och det slår ju igenom överallt. Och även här är det ju såklart så att kvinnor och män jobbar ungefär lika mycket, men män jobbar betalt och kvinnor jobbar mer obetalt, och det påverkar förutsättningen också inom de gröna näringarna. Så att det är en väldigt viktig jämställdhetsfråga. Det var en väldigt ärlig uppställning tyckte jag också. 2% säger jag gör ingenting hemma överhuvudtaget. Simon, hur jobbar du hemma? Nej, det vill jag inte veta just nu. Utan jag vill veta vad du tänkte om det här som Stina har dratt. Nej, men jag är inte heller särskilt överraskad över det som kommer fram. Det är dock kan liksom reflektion kring det när man får den uppställningen på utbildningsfrågan är ju just det att absolut en klar majoritet tjejer som söker sig och är representerade på naturligt gymnasium. Min erfarenhet av det är ju att de har ett betydligt större intresse, ett genuint intresse av att faktiskt också vilja vara kvar i branschen. För det är en jättestor utmaning i nästa led. Vi kan absolut utbilda jättemycket elever på naturbruksgymnasier runt om i Sverige. Men vi vill också att de ska vara kvar i branschen. De ska liksom inte ta ett sommarjobb i branschen och sen byta bransch. Väldigt, väldigt många går till vården, till restaurang och så vidare. Och jag tror att det faktiskt hänger ihop med att de som har ett intresse, de är ganska safe. Men den här största delen av de som söker sig, de kanske har sökt det för att de har fått en hint när de träffar sin studie- och yrkesvägledare om att ja, om du är lite halvt skoltrött, sökte till den här, det kommer bli kul, du kommer få jobba. Men de har kanske inte den fulla uppställningen och klarheten i vad det faktiskt kommer att betyda att utbilda sig i det. Så där behöver ju vi jobba jättemycket och allt hårdare från utbildningssidan då med att göra dem vad vi kallar anställningsbara. Men för att vi gör det, då måste vi jobba med stolthet och trygghet. Man ska känna sig stolt över att vilja jobba i branschen. Jobba som maskinförare, djurskötare och så vidare. Men man ska också känna att man har tillräcklig kompetens. Man ska vara anställningsbar. Och då måste man få det på sina egna villkor oavsett vilken bakgrund man kommer ifrån. Där har vi väldigt, väldigt mycket kvar att göra. Jessica? Ja. Du är ju verkligen personligt involverad på något sätt, ditt dagliga värv. Vad säger du om det här? Jo, jag har en liten reflektion till det du just säger. För att när jag hade gått ut jordbrukslinjen som jag gick då, så när jag sökte jobb så fick jag alltid frågan, när ska du skaffa barn? Och det avgjorde om jag var anställningsbar eller inte. Vi kan börja med där. Där har vi ett problem. Men generellt, vi kvinnor på gårdarna, vi jobbar lika mycket som männen. Vi kanske inte syns. Vi har lite de mer mjukare jobben i form av att vi tar hand om kalvar och kor och djur generellt. Och sen gillar vi till en turism och hästar. Och det är ju sånt som inte riktigt märks. Sen är det ju också så att vi får ju oftast barn.
av någon märklig anledning. Och männen jobbar kvar ute på åkrarna och vi tar hand om allt annat. Så det är väl min reflektion. Det är inte så konstigt att vi kvinnor inte syns, men jag tror att vi gör kanske lite mer. Ursäkta männen i publiken, men jag tror att vi är där. Vem äger din gård? Min man. Varför då? Enskild firma och jag eget företag. Okej. Okay. Kommer vi se en förändring på den biten? Kanske när villkoren för enskild firma förändras. Ja, det är inte så att du kommer gå hem idag efter idag slå ner i bordet och säga så här, du vet en sak, nu tar vi skriva över det här på mig. Svaret är nej. Jag hade hoppats. Jag vet att du hoppades på det. Åsa, den här förflyttningen, hur kan vi från politiken ska hjälpa till ännu mer i det här nu? Ja, men jag tänker att det är två delar. Så dels är det ju hur man på olika sätt med politiska reformer kan ta ett ansvar för att driva jämställdhetsarbetet framåt. Men sen också det som Palle pratar mycket om kring normer och värderingar. Och det har vi alla en uppgift i samhället att ta ansvar för att driva utvecklingen framåt. När det gäller till exempel föräldraledighet som är en väldigt tydlig koppling till också det obetalda hem- och omsorgsarbetet. Att det också får betydelse längre fram i livet när man inte är föräldraledig för vem som tar ansvar för att packa gympapåsen och vem som tar med diskmaskinen till att det finns mat i kylskåpet etc. Så ja, en del där är ju, det är ju normer och värderingar kring mäns föräldraskap. Att vi behöver att män kliver fram mer på banan, tar ut mindre än en tredjedel av föräldradagarna, och det handlar ju inte minst också om männens möjligheter att spendera tid med sina barn, vilket är någonting fantastiskt att få göra, men också barnens möjligheter, de barn som har pappor, att bygga starka relationer med sina pappor. Så att det är både fråga om att jobba med normer och värderingar, skapa föräldravänliga arbetsplatser där arbetsgivarna uppmuntrar män att vara föräldralediga, har en väldigt stor betydelse. Men sen är det ju också såklart att föräldraförsäkringen är en del i det jämställdhetsarbete som historiskt har drivits, som verkligen haft väldigt stor betydelse för kvinnors möjligheter att verka på arbetsmarknaden. Och det är ju en viktig fråga som också diskuteras i politiken. Det finns olika uppfattningar där. Ska man reservera ytterligare föräldramånader eller ska man på olika sätt, hur kan vi se till att det blir ett mer jämställt uttag av föräldraförsäkringen? För det är också en väldigt viktig del som har koppling också till obetalda hem- och omsorgsarbetet, som har koppling till kvinnors möjligheter att verka på arbetsmarknaden. Och där vill jag också bara instämma i det som Jessica pratade om, att det här det handlar om att ta tillvara på kompetens. Mm. Att det här är någonting, jämställdhetsfrågorna är både en rättighetsfråga för kvinnor och män ska ha lika möjligheter att forma samhället sina egna liv, som är det vårt jämställdhetspolitiska mål, men det handlar också om att det är bättre för samhället, att vi ska ta tillvara på människors kompetens och stärka konkurrenskraft etc. Men det här siffran som du var inne på, det här med jordbruksstödet som är otroligt intressant, är det någonting från politiskt håll man kan göra för att styra det här? För det var ju flera siffror som visar på det här, att inte nog med att färre får stöd, man får också en lägre andel av de pengarna man, och det här vet jag, det är ju generellt ifrån hela näringslivet när vi pratar överhuvudtaget, när man söker olika, ja, även om det är hos Almi eller lån eller till och med när man går privat i banken, så inte tjena, lite försiktigare och lägga sig lite tidigare. Finns det någonting vi kan göra ifrån ert håll? Ja, men alltså, där är det, alltså jämställdhetsintegreringen som jag pratade om här tidigare, det är ett oerhört kraftfullt verktyg om det används. Så där handlar det om att vi från politikens sida har ett ansvar, inte minst för regeringens sida har vi ett ansvar att driva på, våra myndigheter har ett ansvar att jobba för att se till att till exempel ta fram könsuppdelad statistik. Jordbruksverket har jobbat med att ta fram det, Skogsstyrelsen har jobbat med det, och Jordbruksverket upptäckte ju bland annat då att kvinnor söker mindre stöd för investeringar i jordbruk. Vad beror det på? Vi har sett det här också just kring de ekonomiska stöden på olika sätt på en rad olika områden, som du lyfter också där, att det skiljer sig mellan kvinnor och män. Och det är ju första steget för att försöka åstadkomma en förändring. För jag ser generellt när det gäller kvinnors företagande också att man kan, att det ekonomiska stödet skiljer sig mellan kvinnor och män. Och då kan vi, nästa steg blir att men det här måste vi förändra. Och det är också en uppgift för våra myndigheter. Så jag skulle säga att hela tiden fortsätta jobba med att identifiera vad finns skillnader mellan kvinnor och män. Och då är könsuppdelad statistik oerhört viktigt. Och det är ju också ett sätt att driva på förändringen av normer. När vi ser att kvinnor får bättre förutsättningar att kliva fram. Så det här är ju växelverkan. Mm. Ja, det är ju intressant i den här rapporten också. Vi pratar en del också om vokabulär och hur man pratar om. Så att den är väldigt intressant att läsa det här, Stina. Ni har gjort ett fantastiskt jobb och lyfter fram rätt grejer, tycker jag. Ja. Du sa ju det här då, att det är viktigt att uppmuntra arbetsgivaren att männen ska
Nej, men det är väl en jätteviktig poäng som du lyfter såklart. Och det är ju, men fortfarande ser vi ju att det skiljer sig mellan kvinnor och män när det gäller själva uttaget. Och sen lyfter du också problematiken med att överhuvudtaget ta ut föräldraledighet som man klart ska ha möjlighet till också som egenföretagare. Så att, det är en fråga jag gärna tar med mig. Men vi kan ju fortfarande konstatera som sagt, det skiljer sig väldigt mycket mellan kvinnor och män. Och det är ju en jämställdhetsfråga som är viktig. Men det är för kvinnor att bevisa att de är föräldralediga för män. Mm. Okej, okay, det är svårare för kvinnor att bevisa det. Jessica. Ja, tack. Ja. Jag tar med mig det. Kanon, bra utskick. Jag tror att vi, om vi, Jessica, Micke, vi kommer tillbaka till här bolagsformen. Ja, du har en sån. Ja, då kan du prata i den, tycker jag. Du, det här med bolagsformen kommer vi också tillbaka till hela tiden. Ska vi göra någon förändring i det här med enskilt företagande? Eller? Har ni lyftat ner det här problemet? Ja, nej, men jag tyckte det var en klok poäng som du gjorde där. Och mitt svar till dig är väl att ja, det är väl någonting man rimligen borde se över. Både hur myndigheter följer upp och tolkar detta. Men mitt svar är väl också att oavsett bolagsform egentligen så ser vi fortfarande att, nu var det länge sedan jag tittade på det här själv, men det har ju gjorts mätningar om hur mycket till exempel kvinnor använder trygghetssystemen i relation till männen. Att man konstaterar att kvinnor generellt sett är mer måna om att det finns goda villkor också från det offentliga. Och då spelar det roll om man är företagare eller om man är anställd. Därför att nu har det blivit lite bättre, ska sägas, för vi har gjort en del justeringar över tid också i vilka ersättningar och annat man kan ta ut som företagare. Men att det är en uppenbar liksom otrygghetsfaktor för många kvinnor oavsett bransch. Att vara företagare då inte riktigt veta, är jag omfattad av samma regler som om jag vore anställd till exempel när det gäller föräldraförsäkring. Så att egentligen är det en fråga som inte bara gäller enskild firma utan generellt egentligen oavsett bolagsform. Är att man måste se till att det finns trygga villkor för att vara företagare. För jag tror att det spelar större roll för kvinnor än vad det gör för män. Så det tror jag är en viktig sak som vi från politikens sida kan göra. Sen är ju normer och värderingar viktigt också för oss. Jag brukar tänka på det, hur pratar vi om skogsägare eller lantbrukare? Är det någon som pratar om han, så att säga, bara i debatten? Ja, det händer ganska ofta. Det låter som en lite fånig sak, men jag tror att det är liksom ganska viktigt att både prata om han och hon och beskriva att det här är liksom en bransch med både kvinnor och män och inte bara en manlig bransch. Men sen tycker jag också, våra förebilder själva, vi som sitter i miljö- och jordbruksutskottet till exempel, är ju en övervikt kvinnor, vilket har skett av en slump, tror jag. Men det finns många andra områden i politikens värld och på andra håll där det blir väldigt könssegregerat snabbt. Man ser att det är mycket män i hårda frågor och mycket kvinnor i mjuka frågor och allt vad det var. Och jag tycker i alla fall att det är positivt att det är en bra, liksom, många kvinnor som är inne i miljö- och jordbrukspolitiken generellt. Titelfrågan idag är ju, när blir lantbruket jämställt? Och den som är närmast svar på den frågan skulle jag gissa nästan är Simon som jobbar med dagens blivande, som jobbar inom gröna näringar helt enkelt. Då är frågan också, hur resonerar ni nu? Är det självklart på gymnasiet? Är det utsuddat gränserna? Är en jordbrukare en hen? Absolut. Tittar jag mitt eget perspektiv i alla fall så jobbar vi väldigt mycket på det. Och det hänger nog också väldigt, väldigt mycket ihop med att allt större andel av de som söker sig naturligtvis med oss, men det har ju inte någon slags koppling hemifrån. Man har inte uppväxt i branschen, man kommer in på ett genuint intresse. Och för att vi då ska kunna bedriva en utbildning som håller kvalitet för alla, då måste det ske på lika villkor för alla sen även framöver. Jätteviktig fråga tycker jag, som vi verkligen jobbar med i dagliga. Vi ser också, alltså när vi jobbar med företagarutbildning, om man säger ung företagsamhet, den biten, så där är det ju liksom samma upplägg för alla. Det spelar ingen roll vem man är, vilken bakgrund man har och vart än man ska.
Men i grund och botten så måste man ha samma förutsättningar med sig, och det ger vi dem, absolut. Det är ju spännande. Kommer det här pådriva utvecklingen ännu snabbare, att det faktiskt är fler som kommer in utifrån som inte har en koppling, i man kommer från jordbrukarfamilj eller skogsbrukarfamilj, utan kommer det här pådriva förändringen? Det tror jag absolut att det kommer göra. Sen är det ju viktigt också att vi ändå vågar, man måste hålla kvar i grunden, att de ändå har med sig kärnkompetenserna oavsett vad man är, för vi kan ju inte urholka produktionskompetensen på vägen. Och det är, vi är inte där än, men man måste hela tiden slå vakt om det, för det är en central fråga. Och sen viljan av att, ja, vi vet ju fler och fler i de kommande generationer, både generation Z och framåt nu, det handlar ju om självförverkligande i väldigt, väldigt stor utsträckning. Och om man då vill självförverkliga sig som medarbetare på ett företag framöver, eller man vill göra det som egenföretagare, det är ganska olika fortfarande. Många kanske då, som vi varit inne på, som vi ser i rapporten, det är allt större utsträckning att de som kommer med bakgrund som inte är uppväxta i branschen, som också utbildar sig högre. Och för att man känner att man vill ha någonting att falla tillbaka på. Och där tror jag man har mycket med sig hemifrån. Att det är någon i en äldre generation hemma som säger att tänk nu på att du ska ha en bra utbildning. Så det är lika bra att du läser på lite extra. Där någonstans skulle jag vilja se ett mindshift snart. Att man kanske inte ska ha med sig det hemifrån. Utan att tror man på det här, vill man jobba i branschen och vill man göra det. Att bara gå gymnasiet så att säga. Och sen ut och jobba och bli egenföretagare. Eller vara anställd. Så ska man bara med göra det. För det kommer inte att kräva samma utbildningar. Det tror inte jag, inte i den här branschen. Vidareutbildning generellt är fortfarande så att det är fler kvinnor idag som vidareutbildar sig på högre utbildningar än män, som det ser ut. Så att därför måste ju ni även uppmuntra era elever som är män att gå vidare och plugga vidare, så att vi får ordning på det här. Så vi även kommer ha några professorer i framtiden som är män. Det kommer förändras fort, vad jag förstår. Jessica? Ja. Det är typiskt när man är lantbrukare och skogsbrukare att man har flera järn i elden. Vad gör du förutom att du driver lantbruk? Jag jobbar med träning och projektleder Gotlands skördefestival tillsammans med några andra damer. Mm. Det måste vi. Med några andra damer? Är det bara? Ja, vi är tre damer i projektledningen för Gotlands skördefestival. Okej, okay. När får vi se lite män i den här skördefestivalen, för de behövs? De finns med i styrgruppen skulle jag vilja säga. Bra. Då har vi ordning på det också. Palle. Vi börjar ska runda av en liten smula faktiskt. Vad har du för medskick till politiken? Vad behöver du stöd ännu mer från? Alltså det märks ju i diskussionen här att ska man förändra det här så är det väldigt mycket. Det är komplicerat, framförallt när man pratar om att förändra kultur och värderingar. Det handlar om väldigt mycket olika saker vad det gäller möjligheter och hur man utnyttjar politiken och hur man genomför politiken. Jag tror en sak som där kanske de gröna näringarna skiljer sig lite från andra delar av samhället är att vi har en ganska hög medelålder. Man är kvar och driver företag många fall långt efter man egentligen skulle gå i pension. Det tror jag hänger ihop att man har haft väldigt dålig lönsamhet under sitt arbetsliv, så man har helt enkelt inte råd att gå i pension. Men jag är helt övertygad om att i de där siffrorna man kan se det mönstret att den yngre generationen har en helt annan inställning och hållning till jämställdhetsfrågorna än vad den äldre har. Så att, men vi kan inte luta oss tillbaka och säga att det löser sig själv, men det finns ändå en sån effekt i det hela. Och det är ju ganska hoppfullt, men det kräver ett arbete för att det verkligen ska hända att vi blir jämställda. Och återigen tillbaka till det jag sa tidigare, alltså, frågan när blir jordbruket jämställt? Det är inte den dagen vi har 50-50 i siffrorna. Det är jättebra med en sån här rapport så vi vet hur det är och vi kan utgå från det, men vi är jämställda den dagen där kvinnor ser lika stora möjligheter och känner sig lika välkomna och faktiskt driver företagande och ser möjligheter att utveckla det. Det är då vi är jämställda. Det är inte när vi är 50-50. Men när du har Åsa och Jessica här och bara säger så här, men konkret, jag skulle vilja att ni tar med det här nu hem till efter semestern och börjar jobba med det. Har du något riktigt så här hårt medskick till dem? Nej, alltså jag tror det finns inte en politisk lösning som löser det här, utan det är väldigt många olika saker. Det handlar om hur man utnyttjar föräldraledighet och det handlar om hur man kan driva företag i olika former. Det syntes väldigt tydligt på en av bilderna här att kvinnor driver företag inom mathantverk och turism och hästföretagande. Män driver företag inom spannmålsodling och sockerbetsodling och oljeväxtodling. Där det per definition handlar om stora arealer och därför får vi en skev fördelning av hur EU-pengarna betalas ut. Så den kan jag ganska lätt kan förklaras det, men det är ju ganska allvarligt när man tittar på de stöd som man söker och antingen får beviljade eller inte, att kvinnor får färre beviljande än vad män får.
när jag söker arealstöd så är det egentligen inget beviljande. Det speglar bara hur företagandet i de olika delarna av branschen ser ut. Om vi vänder på det hela, vilka förväntningar kan Jessica och Åsa ha på LRF? Hur kan ni hjälpa dem i deras arbete? Bring it on. Nej, men jag tänker att precis det arbete som ni gör med Jämställdhetsakademin, att du nu också blir ordförande där, att ni verkligen har en hög prioritering av de här frågorna, ta fram den här statistiken, för det är ju både prata om hur de faktiska förhållandena ser ut, hur normer och värderingar också hänger ihop med konkret också hur det faller ut med professorer etc. Det finns ju en växelverkan där, men det arbete som ni gör är ju jätteviktigt, och jag tänker att vi alla i samhället har ett uppdrag att på olika sätt driva på jämställdheten, och vi har absolut ett väldigt stort ansvar i politiken, men det är också fantastiskt när vi tillsammans runt om i samhället i olika delar kan samarbeta kring och driva utvecklingen framåt. Hur kommer det se ut i miljö- och jordbruksutskottet här nu efter sommaren? Kommer du ringa Palle och säga så att nu har vi lyft det här på agendan, kan du komma in, eller vad har du förväntningar på Palle nu? Ja, men jag hoppas att vi kan lyfta frågan också på den politiska dagordningen. Alltså, allting blir ju ibland i stuprör också i politikens värld, vilket är lite tragiskt. Så jämställdhetsfrågor hör hemma i arbetsmarknadsutskottet. Och sen så pratar man i miljö- och jordbruk lite mer bara så att säga, om gröna näringar och miljö- och jordbruk i sig, men kanske glömmer jämställdhetsperspektivet. Så att det är väl kanske läxa tillbaka till oss också att liksom lyfta det här perspektivet ännu mer i våra dagliga diskussioner. Men sen jag tror att alltså, det handlar ju om normer och värderingar som Palle säger. Och det är väl det som kan vara vårt krav tillbaka på branschen. Att faktiskt prata om det, men också kanske stödja och hjälpa och visa hur man kan göra till exempel som kvinna om man vill skala upp och så vidare. För jag tror att jag misstänker att det ganska ofta är ett ensamt jobb och att det kan vara skönt att hålla någon i handen och faktiskt få bolla också hur man gör för att utveckla sin verksamhet. Men sen tänkte jag bara se en annan spaning kopplat till det hela som inte är LRFs ansvar, men när vi hade SLU hos oss för ett tag sedan så beskrev SLU att det är ganska svårt för dem generellt att fylla platser på flera av sina utbildningar, agronomutbildningen till exempel, jägmästarutbildningen. Och många där ute som inte ser den uppenbara kopplingen till att skog och lantbruk är en möjlighet att jobba med miljö- och klimatfrågor och hållbarhetsfrågor generellt. Och det tror jag är en jättemöjlighet framåt. Nu var det ju redan mycket kvinnor på utbildningarna, men alla blir inte kvar heller sen. Så hur kan branschen som helhet locka fler? Det tror jag handlar mycket om att lyfta miljö- och hållbarhetsfrågorna, som jag tror också lockar väldigt mycket kvinnor faktiskt. Och som lockar den nya generationen mer än någonting annat. För dem är det så självklart. Hörrni, tack så hemskt mycket för det här samtalet. Okej, vi har en fråga. Yes. Du menar att det var högre i tak i Danmark än vad det är i Sverige, eller tvärtom? Okej. Ja, medskick. Helt enkelt. Tack. Mer influenser utifrån. Hörrni, som tack för att ni är här. Så ska ni få en bekräftelse på vad vi redan vet. Det smarta landet. En alldeles ny... Varsågod. Den här, det finns inte än. Det är bokrelease här om 2 timmar. Så att, tack. Det är Anders Källström som är redaktör. En antologi är det. En antologi, ni får ingen. Nej. Jag har det redan än. Har också. Fast den inte finns så har du det redan. Hörrni, klockan 10 är det dags för nästa, och då ska vi prata om moderna myndigheter i takt med framtidens företag, om detta är möjligt. Under tiden så tror jag att det finns pannkakor och raggmunkar och plättar. Välkomna tillbaka. Du har stått still i flera minuter.